Hallå och välkomna till ett nytt videoklipp i serien Lego Marvel Superheroes. Ja, och vi hade tänkt att visa den här frihetsgudinnan här också. Vinkar, det gjorde det nyss. Så... Ja, men vi väntar lite. Ni får ju se Så länge ska jag skjuta på fritidsgården. Hon kommer göra det snart. Ja, där gjorde hon det. Okay. Men ja, vi hade tänkt också visa runt lite i stan och så. Ja. Och, men kan ni inte också visa... Ja, vi har våra nya gubbar. Laser och Sadai. Ja. Sadai. Jag måste bara ta den gruppen. Sadai. Jag är den om Laser. Sadai. Ja, fast du har ju fan ett jävla skit. Sadai. Jag går upp och hämtar det. Sadai. Men det blev lite fel namn, men det får duga. Ja, vi bara skrev någonting. Jag sticker härifrån. Men ska vi inte visa... Här är min gubbe. Ska vi inte visa också det här... Jag störtar med mitt... Ja, men det där turistsaken. Där... Just ska den båten. Ja. Det visade vi i förra klippet. Ja, det gjorde vi. Just det. Jag tror det. Ja, det gjorde vi. Och... vad gör Ivar? Jag ska inte med ett litet skepp. Fast jag själv är ju typ ett skepp. Fast jag ska ha det, för jag ska ju byta till min andra gubbe som vi gjorde. Som är skitbra nämligen. Okej, ska vi ha en X-Jet? Och om ni inte har sett andra förra videon, måste du se den. Detta är del 2. Ja. Fast det ser ni ju på namnet på videon. Lite puckat. Och han här kan... Vi ville bara göra det. Laser har ju... Han heter Laser Blazer eftersom han kan skjuta laser. Ja, min är lite fel. Och sen så Blazer är bara för skojs skull. Laser, fast den är lite fel. Han kan också skjuta laser, men han ser inte ut så här. Men ska vi visa också vägen till det fängelsestället? Fängelse. Ja, fängelset. Jag ska bara ta den här taxin. Just det, jag skulle byta gubbe. Ja. För jag pallar inte just nu. Vi gör det med fängelset. Mm. Vet du ens var fängelset ligger? Prata lite högre, tror jag inte man hör så mycket. Vet du ens var fängelset ligger? Ja, det vet jag. Du åker fel. Det är inte fängelset. Kan du sluta igen? Det är seriöst bestämt. Sluta till det. Jo, det ska. Men vad fan, flytta på igen. När jag skulle vara det närmare än dig. Nej, det är inte. Jag tror jag är rätt. Nej, jag är här. Där är fängelset, jag kan se det. Men då kommer jag till dig då. Du rymmer. Okej, så du kan se fängelset? Ja. Men sluta, det är inte kul, Edwin! Jo, det är jättefarligt. Sluta! Ja, om ni också tycker att Edwin ska sluta, lägg in det i kommentarerna. Ja, så kommer vi... Så får jag slå ihjäl med någon till nästa gång. Ja, du stör som fan. Jag kommer inte före dig. Nej, jag är den här. Han är riktigt stör. Ja, jag åker turistbåten dit. Jaha, du är på fängelse. Vad fan är du med? Den jävla jäveln. Det är fängelseidioter, vad vet du. Sådana här snubbar som
Här i fängelset. Oh, där finns en sån. Kan jag palla förstöra? Ja, men vi kommer förmodligen typ göra hur många serier, eller hur många delar tror du? Ja, men nu ska jag byta till min... Alltså typ 10 delar. Ja. Nej, lite mer. Nej. Ja, när vi visar stan. Något sånt där, något sånt. Exer. Ja. Exer. Okej, han är skitbra. Nu ska jag visa hans power. Just det, vi skulle också visa hur man gör Hulken. Till andra färger och sånt. Det är också bara... samma ställe typ, fast inte riktigt. Nej. Jag har faktiskt glömt helt bort när jag tror jag hittade det. Teleportera ut till skeppet då? Nej, jag ska först... Vi vill vara på fängelset och döda skurken. Ja, men och här finns det... gym. Men det är fan skit, så det är fan jävla bra. Ja, jag sa inte om här. Jag bara samlar ju en massa jävla pengar och du bara... Jag bara, vad fan är han? Jag har inte koll på vilken som är vem. Jag har ju sagt Ibar är till höger. Yes. Fan, jag kan är inte det här? Jag fick med som kollar på honom. Jo, du kan. Jo, det måste du kunna. Och höger är Ivar. Du kommer att få Ivar. Ja, Ola är mycket bättre än mig på det. Ja. Men jag ser din helikopter. Ska vi gå upp och visa nu då? Ja, men jag fan kraschade med ryggen. Ja, jag ser. Inrör. Ja, jag skyddar den. Fast nu kör alla vakter. Men när vi är uppe i det där shield-planet så visar vi. Ja, så kommer vi. Ja, nu slutar vi filma lite, så var beredd på att vi kommer byta ställning lite. Vad fan? Okej, men nu är det snart. Men fort för i helvete! Vänta. Vad fan? Men vad fan, Ola? Okej, men jag måste bli silverkyrfe. Jag failade skitmycket. Jag tänkte... Alltså, vad fan? Jag har failat något. Laser. Bli till din Al-Sarai. Sarai. Ja, men vi ska visa nu jättarna. Ja. Åh, fan vad det är laget. Åh, jävlar. Man ser inte ens följde på dig. Ola. Nej, men vad fan, du ska ju bli Sarai. Sarai. Åh, jävla idiot. Svär inte nu. Jävlar, du lagar som fan. Svär inte. Okej. Du ska inte säga något, din lilla jävel. Svär inte nu. Okej, okay, nej jag nej, men Ivar, du får fan inte svär. Svär fan inte nu. Tyst. Nej, jo, här ligger det. Man går in kul. Här. Det ja, känns ju... Ni som lyssnar nu, vi har bara lite kul. Vi bara skämtar lite. Men vad fan, hur tid ska det ta? Svär inte nu. Sorry. Vet jag, skit inte är så jävla kul, men... Ja, och här är det. Det är typ här man är nära. Här alltså. Visa natten. Alltså, Ola, du har gått fel. Ja, här kan man fixa. Ja, jag är på det taget. Man kan inte fixa så mycket. Man kan typ ändra färg. Och sånt. Han är cool. Vi tar den. Hej. Vi måste byta namn på den. Men jag måste fan... Nej, vi tar ett sånt där skitcool namn, typ... Dustin! Nej. Jag måste fan... Ja, det jag måste ändra min gubbe. Ja, men kan han inte heta RSM? RSM? Nej, Etomla. Det är mycket bra där. Etomla. Men detta var väl slutet av videon då? Ja. Nej, vänta, jag ska bara visa bak. Okej då. Då väntar vi lite. Ja, jag kollar på kostnaden. Han
han ska göra ett annat nu. Ja, jag tror jag ska ta... Men då ses vi i nästa videoklipp och... Jävla vad ful! Så... ja. Hejdå! Hejdå!